Alla heter Glenn i Göteborg. Om jag sjunger den får jag 50 spänn av Jenny. Alla heter Glenn i Göteborg. Ja, det, nej, det där räckte inte. Du måste kunna det lite mer. Det var väl ingen begränsning? Ja, vi ska tala om de här fyra fotbollslegendarerna. Glenn Hysén, Glenn Strömberg, Glenn Schiller och Glenn Holm. De ska nämligen få, jag ska säga, inviga den... Namnge. Ja, namnge, döpa, så heter det. Ett tåg som kommer att heta Glenn. Bosse ser vi där också. Han heter inte Glenn, men kör du ändå? Ja. Ja, vad trevligt. Tack så mycket. Jag här såg jag med fyra stycken Glenn i Göteborg. För det är ju så att alla heter ju faktiskt Glenn i den här stan. Och det är alltså Glenn Hysén, Glenn Strömberg, Glenn Holm och Glenn Schiller. Och legendariska fotbollsspelare, samtliga, de vann UEFA-cupen 1982 med IFK Göteborg. Ett legendariskt lag. Och om en liten stund så ska de namnge ett tåg här. Ett tåg som då kommer att heta Glenn. Och ja, är det en ära för er att nu få namnge ett tåg så här? Ja, naturligtvis. Herregud, det är inte varje dag man får göra det. Så att, jag är väldigt stolt och det tror alla de andra gubbarna är här också. Ja, vad säger du, Glenn? Nej, det är man ju jättestolt över. Jag tycker man ser att det är många som gör det med flyg, de har gjort det med fartyg och så vidare. Men tåg, det är Glenn först med tydliga. Häftigt. Nej, jag håller med Hysén och Strömberg här. Det är ju en fantastisk ära att få... Får vara med om det här. Och Glenn Schiller, det är första gången som ni träffas här. Det stämmer. Sedan 82. Det stämmer det. Sedan 1982. Det var sist, första gången. Vi är fyra tillsammans. Och det har blivit lite legendariskt det här med alla heter Glenn i Göteborg och allt det där. Och det är ju ni som på något sätt är basen för detta. Hur är det att leva med att alla heter Glenn i Göteborg då? Nej, men det är bara roligt att det är en kul grej och det ska man ju vara stolt över. Att det gick så pass bra på den tiden att folk döpte sina unga till våra namn, det är ju grymt. Men det var väl en nidvis från början, det var väl Hammarby som kom på det? Nej, men det är väl sagt det som är det roliga, att det börjar ju med att det var en härlig triumf som skapade liksom sångerna bakom namnet och sen har det blivit nidvisar av det också och så vidare. Så vidare. Det är bara roligt, det har gått runt på de olika arenorna under lång tid i Sverige nu. Jag tycker bara det är kul. Hur ofta påminns ni om alla heter Glenn i Göteborg? Ja, det händer då och då. Som sagt, att det poppar upp. Så att... Vet ni hur många det som heter Glenn i Göteborg då? Jag tror det var 255, hörde jag nyss. Ja, 88 var det väl, va? Ja, 55. Ja, 55. Hade du 255. Första gången han har rätt och gjort fel. Händer det också? I relation till IFK Göteborg idag då? Du har ju en rätt så klar relation kan man säga. Ja, min son spelar ju där så det är inte så konstigt. Men i övrigt, jag kanske är där uppe på Kamratgården 2-3 gånger om året. Så det är inte väldigt mycket. Jag ser ju mycket matcher och så, men annars är det inte så mycket. Hur ofta sjunger ni Alla heter Glenn i Göteborg då? Det gör jag inte så ofta. Däremot får jag mycket folk som vill göra det. Men jag sjunger inte speciellt ofta. Jag har ju faktiskt några stycken som är supportrar som vill spela lite grann för er. Och tänkte att ni kan klämma i också. Alla heter Glenn i Göteborg. Alla heter Glenn. Alla heter Glenn. Alla heter Glenn i Göteborg. Känns ju lite så där, men det är roligt. Bravo, tack snälla. Tack snälla, vi är så nöjda. Ja, hälsa grabbarna så mycket och vad roligt att man, då kan man åka, ta sig en liten åktur med Glenn också. Ja, kan man göra.